Hej och välkomna till marsavsnittet av Panorama. I november förra året så släppte företaget OpenAI tjänsten ChatGPT på nätet, där man lite likt en sökmotor kan ställa en fråga om vad som helst. Men svaret googlas inte fram utan texten skrivs i samma ögonblick som du får den. Tjänsten fick rekordsnabbt över 100 miljoner användare, några av dem förstås studenter på Stockholms universitet. Men det som är unikt är ju det här att den skriver texter som inte tidigare har publicerats. Det blir någon slags genväg om man skulle använda det som ett verktyg för att producera en färdig text. Och det tror jag är att skjuta sig själv i foten i längden. Men det är ju bra i förhållande till att spara tid för att hitta mer information som man sen kan processa på egen hand och få till en slutprodukt av. Jag har vänner som jobbar som lärare som använder det när de utformar lektionsplaneringar och dylikt. Men vi har fått höra från universitetets håll att vi inte ska använda det i examinationer och så. Någon att bolla med. Om man har liksom en idé men sen vill så här kontrollställa den och se vad roboten vill ha för idé. Det kan vara svårt att veta var chatten liksom har hämtat den här informationen ifrån. Och att om människor börjar lita blind på vad den här chatten säger så kan det bli liksom, spridning av desinformation och saker som kanske inte är sant enligt till exempel vetenskap. ChatGPT kan inte bara svara på frågor utan även till exempel sammanfatta komplicerade texter som vetenskapliga artiklar. Och den kan även föra resonemang för och emot olika slutsatser. Verktyget kommer att bli symbolen för en häftig diskussion som har rasat hela vintern, inte minst inom högskolesektorn. Hur kommer chattbottar påverka vårt sätt att undervisa och inte minst examinera? Hur kommer det påverka vår forskning och kan vi använda dem i vårt jobb redan idag? Det här ska vi ägna dagens program åt, men först en hälsning från rektor Astrid Söderberg Widding. Kära medarbetare vid Stockholms universitet. Huvudtemat för dagens panorama kunde inte vara mer aktuellt. Det handlar om artificiell intelligens och närmare bestämt om lanseringen av verktyg som ChatGPT och de utmaningar och möjligheter som det innebär för oss som universitet. Det är också temat för diskussionerna på rektors prefektmöten i vår och jag vet att det diskuteras aktivt runt om i verksamheten. En arbetsgrupp under prorektors ledning har just tagit fram en vägledning med lite olika exempel på hur man kan förhålla sig som också kan fungera som diskussionsunderlag och stöd i olika sammanhang. Men AI-verktyg är verkligen inte den enda utmaningen för oss som universitet idag. Vi befinner oss i en omvärld där det globala säkerhetspolitiska läget är sämre än på mycket länge. Det spiller förstås också över på oss som universitet. Just nu är det stort fokus på kinesiska samarbeten, bland annat stipendieprogrammet CSC, som vi på Stockholms universitet sedan lång tid tillbaka inte godtar som finansieringsform för doktorandstudier. Att Rysslandssamarbeten på institutionell nivå är avbrutna sedan invasionen av Ukraina för 1 år sedan är givetvis rätt. Men det drabbar samtidigt forskningen negativt. Ur Stockholms universitets perspektiv, inte minst polarforskningen. Och friheten och rätten till högre studier är samtidigt hotade på flera håll. Svårigheterna för ukrainska kollegor och studenter är givetvis enorma. Läget i Iran har inte förbättrats, där studenter hela tiden varit drivande i protesterna mot regimen och många har fängslats. I Afghanistan har flickor förbjudits att utbilda sig, inte bara på universiteten utan nu även på gymnasieskolor. Det går knappast åt rätt håll i världen, inte heller med högre utbildning och forskning. Det här är bara några exempel och det är då förstås frestande att dra sig undan. Att sluta sig samman nationellt eller möjligen inom EU och bygga en bastion mot en fientlig omvärld. Problemet är bara att akademin är global och att vi behöver globala perspektiv och samarbeten, inte minst för att kunna lösa de stora utmaningar vi står inför. Att skapa en hållbar utveckling för planeten och för mänskligheten. Ett ansvarsfullt internationellt samarbete där vi inte är naiva
utan realistiskt beaktar och undviker de risker som finns, men samtidigt inte stänger ner den nödvändiga dialogen, är därför ett av våra viktigaste uppdrag som universitet, som också nämns särskilt i våra strategier. Debattens vågor går högre än på länge om vad universiteten är och bör vara. Hur står det egentligen till med cancelkulturen, som vi hört så mycket om, inte minst från amerikanskt håll, och vars utbredning här i Sverige nu ska undersökas närmare på regeringens initiativ? Hur är det med aktivismen och med woke-kulturens inflytande på universiteten? Är forskningen trovärdig? Hur är det med reproducerbarheten? Och lyckas universitet och högskolor med sitt uppdrag att ge forskningsmässigt välunderbyggda svar till samhällets beslutsfattare? Man kan också vända på den frågan. Vill beslutsfattarna ta till sig kunskapen? Jag är övertygad om att vi som universitet har en nyckelroll idag. Och ett lika viktigt som uppfordrande uppdrag för att vara en motkraft till samhällets allt starkare polarisering. Jag tror också att vi har mycket att göra för att skapa större trovärdighet för forskningen genom bättre reproducerbarhet. Bland annat genom öppen delning av publikationer och forskningsdata. Vi behöver ständigt flytta fram forskningsfronten och ständigt utmana rådande kunskapsläge. Vi behöver stå stadigt när kunskapen ifrågasätts. Men vi behöver också våga kritisera makthavarna när de inte lyssnar till vetenskapligt etablerad kunskap. Vår uppgift är viktigare för samhället än på länge. Det kräver en bred grundforskning som ger möjlighet till de oväntade tillämpningarna. I politik och samhällsdebatt är det ofta tvära kast och snabba lösningar som gäller. För forskningen är det långsiktighet och uthållighet. Men också snabbfotadhet när det gäller de svar vi kan bistå med här och nu. Den dubbla optiken, som inte innebär någon motsättning, hoppas jag även framgent ska vara ledstjärnan för oss här på Stockholms universitet. Tack Astrid. För att prata vidare om hur chattbottarna påverkar oss på universitetet har vi nu med oss Mark Klamberg från juridiska institutionen och Cormac McGrath från institutionen för pedagogik och didaktik. Cormac, du är också knuten till Centrum för universitetslärarutbildning. Mark, ChatGPT har du använt sedan det kom nästan i december förra året. Efter ett par månader, vad är ditt intryck? Alltså, när det först kom så var det ju många som hade en fruktan, vad ska vi göra med det här? Och det fanns en slags repressiv instinkt att man skulle förbjuda det. Min inställning var att det här går inte att förhindra, utan det här måste man på något sätt hantera. Så jag har då tillåtit mina studenter att använda det, förutsatt att under vissa villkor. Cormac, du satt ju med i den arbetsgrupp som rektor tillsatte i januari för att reflektera över hur chattbottar kan påverka universitetet i stort. Och det var ett kort uppdrag fram till 1 mars. Vad kom ni fram till? Går det att sammanfatta? Ja, gruppen då har skrivit en vägledande dokument och där har vi landat i ett antal ganska mjuka riktlinjer. En är att man kanske ska undvika oövervakade hemexaminationer. I alla fall om man känner sig osäker kring tekniken. Vi ger en rekommendation att man kan uppmuntra till open book-examinationer där studenter får ta med sig all sin material och sitter under längre tid för att skriva fram svar. Men om man har obevakade hemtentor till exempel planerade i sin kurs redan den här terminen, vad kan man göra konkret nu? Jag tror framförallt att lärare behöver testa frågor som de använder vid hemexamination. Att de själva sätter sig, loggar in på en AI-chatbot exempelvis och testar frågorna för att se vad det är för slags svar som genereras. När vi har testat så får man ofta skicka tillbaka frågan flera gånger. Först kan man testa frågan, sen kan man testa frågan med referenser. Sen kan man testa frågan med referenser och be den att skriva längre text. Sen kan man ändra personan. Man kan ju be den att skriva text som man vore universitetsprofessor exempelvis. Så man kan laborera ganska mycket med texten just för att få syn på hur den genererar olika svar. Och sen får man ta konsekvensen av det. Om en textbot kan gestalta mänsklig text och
lämna ifrån sig texter som vi skulle bedöma som godkänd, så kanske man får fundera om man verkligen litar på att det fångar på bästa sätt den kunskapen man vill att studenterna ska inhämta, så att säga. Och idag kan det ju vara sent för den här terminen, men redan nu måste ju beslut fattas om examinationsformer för höstterminen. Ja, det stämmer. Och frågan kring ändrade examinationsformer, det rör kursplaner, och kursplaner måste ändras och det ska godkännas, och det är en process som tar tid. Så det stämmer, det måste man börja tänka på redan idag vid de olika institutionerna. Ja, den här vägledningen eller guiden som Cormac pratar om, som är resultatet av rektors arbetsgruppsarbete, den finns förstås länkad i beskrivningen till det här programmet. Mark, du ligger lite före kan vi säga. Du, redan innan den här arbetsgruppen ens fanns faktiskt, så hade du skrivit en typ av riktlinjer kan man säga åt dina studenter för hur de kan använda sig av ChatGPT. Vad skrev du? Jag tyckte det var ett krav att om de använder det här ChatGPT så måste de ange att de har använt det, hur de har använt det, vilka frågor har de ställt, vilka svar har de fått tillbaka, hur har de använt det i sin egen text. Och därtill är det så att ChatGPT klarar inte för närvarande att ange källor, vilket är väldigt viktigt. Så studenterna, om de har använt det, måste lägga till källor som är korrekta. Och det jag upptäckte är att de här kraven jag har ställt som är helt rimliga har ju varit så pass höga så det här blir ju ingen genväg för studenterna, så jag har ju då inte uppfattat att studenterna har använt det. Du har inlett ett forskningsprojekt kring ChatGPT specifikt. Kan du berätta kort vad det är du vill ta reda på? Absolut, så tillsammans med Teresa Serrato-Perman på DSV leder jag ett projekt som heter då etiska och juridiska implikationer av AI inom den högre utbildning. Och den är finansierad av Wallenbergstiftelserna. Dels har vi gjort det så kallade Turing-testet där vi genererar text som lärare inte vet vilken är skriven av en människa och vilken är skriven av en bot. Och sen ber vi lärarna att granska dessa. Och ibland, och Mark gav uttryck för just att han kunde upptäcka de som var AI-skrivna. Alla kan inte upptäcka detta. Och det ser vi över alla de olika ämnen vi har testat. Då, pedagogik, filosofi, sociologi och juridik. Mark? Ja, vi gjorde ju det här testet och jag underkände ju 3 av de här 6. 2 av dem trodde jag var en AI och den tredje trodde jag bara var en dålig student. Sen efteråt fick vi ju svaret och visade sig att de här 2 som jag trodde var AI och den tredje var inte en dålig student utan det var en AI som imiterade en dålig student. Så det visar ju för mig i varje fall att man kan formulera frågor och examinera på ett rättssäkert och korrekt sätt. Och det som ChatGPT inte klarar av så bra, eller inte alls, det är när man då ska identifiera en rättsregel och tillämpa det på vissa omständigheter. Det klarar den inte alls. Den klarar bättre av, lite kontraintuitivt, att frågor kring ge en kritisk analys av det här problemet. Så kan den ge en ganska bra svar. Det som den har svårt för det är att tillämpa regler på faktiska omständigheter. Är det här också ditt intryck, Cormac, att den är väldigt olika användbar för olika ämnen? Ja, både och. Jag tror att det ska lanseras en svenskspråkig large language model. Och om den får tillgång till rättsutlåtande, PM och dylikt, då kommer den också att kunna efterapa sådan text. Så jag tror att det är en framtid vi har säkert framför oss. Vi har sett då att den ger svar som lärare tror är studentskrivna i flera av de här ämnen. Och det får ju också konsekvenser på lärares bedömningspraktiker. Så de läser generellt sett alla texter mer kritiska när de tror att det finns en risk för manipulation. Ja, det är verkligen den första generationen av åtminstone en publikt tillgänglig chatbot på det här sättet som vi ser nu. Det är rimligt att anta att den kommer att bli betydligt bättre allt eftersom tiden går. Hur kan vi använda de här nya verktygen i vår undervisning? Jag ser i vissa lägen som man kan använda det. Jag tror till exempel att man kan använda dem här för att bygga upp en grundläggande struktur för en text. Och det är både en möjlighet och ett problem, för det är en möjlighet att det kan hjälpa studenter om man har
har fryst sig i skrivandet. Men samtidigt är det ett problem, för vi vill ju att det är en del av tankeprocessen att kunna strukturera en text. Så jag tror innan så har vi gjort det genom att de lämnat in PM eller inlämningsuppgifter som kan göra hemma. Men jag tror man måste göra det i sal för att testa att de har den förmågan själva. Och det här är ju naturligtvis en utmaning, som alla våra hemuppgifter är ju inte översättningsbara till salstentor. En del tar så lång tid att det inte är realistiskt att sitta i en sal i flera dygn. Nej, men på juristprogrammet så har vi gjort det sedan länge att, som du har talat om, att man har open book exam, så man har med sig sina böcker. Man har ganska gott med tid och man kanske får dra ner på frågorna eller göra dem avgränsade, men ändå pröva deras förmåga att strukturera en text. Ett lite större perspektiv då. Är det rimligt att anta att chattbotten påverkar arbetslivet där ute? Det gör ju redan i någon utsträckning. Så att då måste väl ändå våra utbildningar följa med. Kan man redan nu säga någonting om hur våra utbildningar kommer att påverkas? Om man tänker på de besluten man får från Försäkringskassan eller Skatteverket, allt är ju redan nu automatiserat. Och det som jag ser framför mig, det är att studenterna måste lära sig att förstå hur kom den här texten till och bedöma är den vederhäftig eller inte. Har den här AI kommit fram till rätt svar? Den typen av övningar. Att utvärdera chattbot-genererade texter kommer att bli ett nytt inslag, eller måste bli ett nytt inslag? Det är något vi borde redan ha gjort, men jag ser ett ännu starkare behov av att göra det nu, att ha det som en färdighetsprövning. Komak, är det här någonting som Centrum för universitetslärarutbildning reflekterar över? Eller? Just den frågan, jag förstår ju var Mark kommer ifrån. Som praktiserande jurist så behöver man absolut ha den kunskapen. Jag tror vårt fokus ligger mer kring villkoren för att man är student och lär sig på universitetet. Och min farhåga är att text genererad av chattbottar leder till en väldigt snuttifiering av en universitetsutbildning. Vi anstränger oss väldigt mycket för att studenterna ska bli källkritiska. De ska visa på ett kritiskt tänkande. Och här har vi nu verktyg som presenterar ett färdigt material utan någon som helst källhänvisning. Vi vet inte ens hur den här texten är genererad. Vi vet inte vad den tränas på. Nej. Vilka källor den tränas på. Det väcker ju så många andra frågor också. Så det är liksom på sätt och vis själva antitesen för en universitetsutbildning. För vi skulle aldrig acceptera att studenten i annat fall kommer med alltså det är som kylskåpspoesi. Att man liksom kastar dem ner på ett bord och titta, här har det bildats en struktur. Jag kopierar den och lämnar in den. Det är så otänkbart. Men sen för praktiker, absolut. När man jobbar i verksamheten och möter AI-genererade beslut, då måste man verkligen förstå hur de här besluten är grundade. Men det gör inte chattbotter. Det hjälper inte oss. För att de kan inte heller svara på frågan hur de kom fram till de här svaren, så att säga. Och just det där fenomenet, det kallas oftast för blackboxing. Alltså det är input in och det är ett output. Och sen fattar vi inte hur den genererades. Och för de flesta av oss, jag är lärare och pedagog, jag förstår inte tekniken bakom det. Jag tror att de allra flesta av oss universitetslärare inte har den kunskapen. Men det kanske finns de som jobbar med datasystemvetenskap som förstår själva processen, men det gör inte jag. Ska jag då känna mig trygg med att det här är ett tecken eller en token på kunskap? Det känner jag mig ganska skeptisk till just nu i alla fall. Du tror att det finns ett begränsat värde av det här verktyget i utbildningarna framöver? Jag tror att just nu skulle jag gå så långt att säga att värdet är lika med 0. Att det är ett negativt värde för att det leder in studenterna på en tro, eventuellt, på att det som presenteras här är kunskap. Och det tror jag inte att det är. Sen vet jag studenterna är inte dumma, de tror inte heller att det här är svar på alla frågor. Men de är stressade, de har mycket att göra. Om det inte finns sätt att stämma av kring att det här är en egen kunskap och det finns ingen kostnad. Ja, chattbottar och AI kommer påverka även hur vi jobbar. Och en av dem som har provat att använda ChatGPT i sitt vanliga jobb är Amanda González Bengtsson, kommunikatör vid institutionen för ekologi, miljö och botanik. Amanda, välkommen. Berätta, vad är det du har gjort? Hur har du använt ChatGPT i ditt jobb? Jag använder den för att ta fram populärvetenskapliga webbartiklar
om 6 stycken olika vetenskapliga artiklar. Och så skickade jag dem till forskarna utan att säga att det var en AI som hade genererat för att kolla vad de tyckte. Och så fick jag respons på det. Och vad tyckte forskarna? Forskarna, det var 3 stycken som sa att de tyckte det var jättebra text och så hade de små revideringar på texten. Och sen var det 2 stycken som inte sa att det var jättebra text men hade också bara i princip 2-3 revideringar. Och det var en av dem som fick veta att det var en AI-genererad text. Och den forskaren hade lite mer åsikter, till exempel att det var att vissa påståenden var lite generiska, det var någon överdriven formulering och 2 faktafel. Du som kommunikatör på en institution, det här är ju en typisk uppgift för dig att sammanfatta en vetenskaplig artikel, publicera en text på webben. Är det här ett verktyg? Kan du jämföra i tid? Hur mycket tid skulle du ha sparat om du hade gjort det här? Vi ska säga också att du har inte publicerat de här AI-texterna. Nej, precis. Och jag var väldigt tydlig med att återkoppla sen till forskarna att den här är en AI-genererad text. Men om du kan jämföra tidsåtgången, hur lång tid hade det tagit normalt sett och hur lång tid tog det nu? Det brukar ta väldigt lång tid med många timmar och mycket fram och tillbaka. Bara att få en liten kort sammanfattande artikel. Och jag skulle säga att att åtgärda de här sakerna från den här AI-genererade texten skulle faktiskt ta mycket mindre tid. Definitivt. Mark och Cormac, när ni hör Amanda som kommunikatör prata om det här, vad är om ni pratar som forskare nu med forskarhatten på huvudet, vad är er uppfattning? Är det här en applikation för chatbot som är bra eller dålig? Kan vi använda den? Det här påminner mig om, ibland så är det så att jag skrivit en text på svenska och så behöver jag ha den på engelska. Och så finns det ju en funktion i Word där man kan översätta det till engelska. Och då upptäcker jag alltid att vissa ord passar inte och man måste arbeta med det, men det sparar ändå tid. Ja, det är otroligt viktigt att komma ihåg, som vi varit inne på innan, att det här är ett verktyg som genererar text och språk, inte fakta. Så källkritiken blir ju otroligt viktig. Cormac? Det är verkligen spännande, men här har vi ett bra exempel där det finns dels Amanda då, som är expert på sin gebit, kommunikation här. Och sen har en forskare med expertkunskap. Så det verkar vara ett bra exempel där man kan dra fördel av AI-chatbotar. Okej, men för dig som kommunikatör, Amanda, vad är den stora fördelen med det här verktyget och hur kan vi andra kommunikatörer lära oss av det? Jag tänker att det är viktigt att kunna om alla utmaningar och begränsningar, men också hur man kan använda verktyget på bästa möjliga sätt. Och då behöver vi mer kunskap. Alla kommunikatörer tycker jag behöver testa det här verktyget framför allt och se vad det kan göra. Och det här skulle kunna leda till att vi skulle kunna effektivisera många administrativa uppgifter, tror jag. Definitivt, så det är för all teknisk administrativ personal. Sen så skulle det framförallt ge större utrymme för oss kommunikatörer att arbeta mer kommunikationsstrategiskt. Och det innebär ju då att rätt målgrupp får rätt information så att forskningsresultaten här på Stockholms universitet faktiskt kommer till användning. Det är en väldigt viktig fråga, tycker jag. Men finns det inte redan oerhört mycket content där ute? Behöver vi verkligen skapa ännu mer content, maskingenererat? Om rätt personer får den informationen och den contenten är korrekt så tycker jag absolut. Tack. Om ni avslutningsvis skulle vilja ge något konkret råd till den som är lärare eller prefekt där ute på Stockholms universitet idag. Vad behöver man göra nu, den här terminen? Som lärare, så precis som Cormac har sagt, testa frågorna om man ska ha en hemtenta och se vad får man ut för svar själv. På längre sikt så tror jag det är viktigt att man på institutionerna arbetar fram gemensamma riktlinjer för institutionen som man kan ha i sin kursbeskrivning exempelvis. Det här är en diskussion som måste ske på institutionsnivå. Absolut. Cormac, ett råd? Ja, 2 råd då. Absolut, och tack för det. Man måste in och testa och se vad det ger för slags svar. Och sen tror jag att det föranleder samtal bland lärare där de ändå frågar sig vad utgör vettig kunskap inom vårt fält. Och det kommer förhoppningsvis att leda till utvecklingsarbete kring hur man jobbar med examination. Vad är det för frågor man ställer? Hur genererar man svar inom de olika ämnen? Och så vidare. Tack Mark, Amanda och Cormac.
Ja, diskussionen om hur artificiell intelligens och chattbottar påverkar oss, den lär fortsätta och vi kommer få anledning att återkomma i ämnet. I beskrivningen till det här programmet så lägger vi några länkar till workshops och seminarier som CEOL anordnar på temat. Och där finns också förstås en länk till den här vägledningen som rektors arbetsgrupp har skrivit som vi har pratat om. Men nu är det slut för den här gången. Vi ses snart igen.